verkligen. Men hörni, vi ska gå in lite på det här med motivationer då. Ja, ja. Jag känner att jag blir motiverad bara av att lyssna på det här. Så det är en grej. Men jag tänker, vi kan börja med träning då. Hur motiverar ni er till att träna? Nu känns det som att ni liksom nu är igång. Nu är ni igång och men när ni inte är det eller ni inte var det, hur motiverar ni er att ta er till gymmet eller att gå och träna då? Igår var det bara gå. Alltså så här, igår hade jag en sån dag. För då hade jag inte tränat på 2 dagar eftersom jag hade liksom jobbat jättelånga dagar i Stockholm. Och det var bara så här, nej, det är bara att kliva upp och bestämma sig. Inte känna efter så mycket. Det var bara gå. Och jag vet att jag kommer må bättre efter. Det var, det var den motivationen jag fick liksom. Så det är liksom på. Ner på pannbensnivå. Det är inte piska morot-varianten. Och det är inte ångest, dåligt samvete-varianten. Nej. Utan det är liksom mer, det är pannben. Men jag skulle ju säga att jag som var utbränd hade ju alltså det har varit sånt träsk att ta sig ur det här och komma igång. Ja, just det. Och det var verkligen så här, jag får inte gå på mina känslor. Nej. Jag får inte så här, bara gå när jag känner mig peppad, för det gör jag aldrig. Utan som du säger, bara gå, inte fundera. Bara klä på sig och gå ut genom dörren. Bara göra det. Precis. Bara göra det. Och jag gillar ju det här att träna på morgon. För att då får jag det överstökat. Och sen, för jag tycker verkligen på riktigt att det är 10 gånger jobbigare att gå och träna på 4:00. Alltså jag tycker att det är så hemskt. Men då gör jag det på morgon. Alltså man får ju hitta sig, alltså vad man själv trivs med och vad som funkar. Ja, men precis. Tränar ni tillsammans med någon? Eller hur är det? Ja, ibland tränar jag med min man. Och det är bra, för att då kan han hugga tag i mig när jag inte orkar och vice versa. Nej, men jag är ju lite så här ensamfarg när det kommer till träning faktiskt. Man kan säga så här, vi borde träna ihop, men det blir aldrig av, för att jag gör det alltid själv. Jag är en sån här person som verkligen, jag kan ju pusha mig själv så att jag är jättesvettig och ser ut som en tomat i ansiktet liksom. Alltså så här, jag kör hårt när jag väl tränar, för att jag tycker att har jag tagit mig dit, då måste jag göra det bästa av situationen. Liksom. Men så att jag tränar oftast själv. Just det. Men hur motiverar du dig, Marcus? Just träningen, då nu för tiden tränar jag oftast med en arbetskollega då. Petter, by the way, heter han ju. Ronja, som ni båda träffat faktiskt. Ja. Precis. När jag blev stoppad. Ja, exakt. Och han är ju en fantastisk inspirationskälla till mig. Och vi drar väl med varandra på något sätt ner till att gå och träna då. Så det är super. Ja, det är en jättebra motivations. Ja. Så då vill man inte göra han besviken heller genom att hoppa av hela tiden. Nej. Sen kan man ju diskutera exakt nivån på våra träningspass ibland då. Men det är bättre än inget. Det är bättre än inget. Ja. Precis så resonerar vi också. Ja. Men i övrigt så, och jag kan säga så här, just gällande träning för min egen del, så blev det ju en annan grej sen man fick barn. Sen handlar det om prioriteringar såklart, men för min del har det blivit så i alla fall att man får utnyttja de tillfällen som mer finns sådär. Absolut. Men jag har aldrig egentligen haft problem att motivera mig heller till just träning, för att det är som ett intresse. Ja. Men jag tänker, om vi lämnar träningen då, och så kör vi mer motivation kanske i det ni gör på jobbet eller i plugget till exempel då. Om man tänker på det, Klara, nu har du inte hållit på jättelänge. Men det kan vara andra saker. När man är i vardagen och ni känner att ni har ingen motivation, vad är liksom källan till att motiveras, känner ni? Det var svårt. Den är lite svår. Men jag tänker någonstans att man måste tänka långsiktigt på ett sätt. Att förstå att så här, det jag gör idag hjälper mig sen. Ja, precis. Det är någonting jag kommer få skörda i längden. Att så här, det kanske är disciplin. Det kanske är att sätta sig ner och plugga. Det kanske är att sätta sig ner och faktiskt liksom jobba undan saker som kanske inte är så roliga. Så är det ändå så här, det bygger min karaktär. För att jag får disciplin. Och jag har liksom... Och då är man inne lite grann på det här med, tänker jag, högre syfte. Att det man gör, man motiveras av att den här saken eller det här arbetet, det finns ett högre syfte med det. Kan man tänka så? Absolut. Och det är någonting som motiverar väldigt många, i alla fall. Om man kommer in i det tänket och kommer in i den känslan, så brukar man prata om det när man pratar om motivation. Att känner man ett högre syfte med det man gör, så kan man göra de här lite tråkigare sakerna också. Med egentligen glädje och motivation då. Det tycker jag är skönt
ja, men just med vi som har en tro, ja, att jag kan någonting som är tråkigt bara, ja, mm, men jag gör för dig Gud. Ja, men precis. Ja, verkligen. Jo, men, och det tror jag är en väldigt styrka just att ha, ja, ha den här liksom övertygelsen i tron att, mm, mycket av det man gör präglas av att man känner ett högre syfte. Ja. Och bara en sån grej, där har man ju vunnit jättemycket inspiration och motivation. Ja, ja, och verkligen det här med att lita på att Gud, du vet ju varför jag gör det här. Mm. Alltså så här, även fast jag kanske inte förstår varför jag ska göra de här tråkiga grejerna, om man, mm, tycker att det är tråkigt i sin känsla, mm, så är det ändå så här, okej, men han har ju placerat mig här, ja, just, ja, nu, i en, mm, tid som denna, mm, och det här är framför mig. Mm. Och jag kanske inte förstår vad det kommer hjälpa mig med, mm, nu, mm, men om 3 år så kommer jag förstå exakt varför jag gjorde det. Mm. Och om jag inte var, om det inte var någonting rent praktiskt på det sättet, så kommer jag kunna ha medkänsla, mm, och empati till andra, absolut, människor som står inför tråkigare uppgifter, ja, eller, ja, inte är motiverade, utan, mm, då kan jag tala in i deras liv, ja, och förstå och, mm, och va, liksom, ja, känna med dem, ja, tänker jag. Ja. Jag som har varit utbränd, ja, känner ju verkligen det nu när någon, mm, kommer och har gått igenom samma. Mm. Att förstår det. Ja, mm, man känner med dem. Mm. Ja. Men jag tänker också, man brukar prata om det, att kortvarig motivation, det kan ju vara det här att man kör piska och morot, att gör det här annars så blir det ju det här, eller, mm, om du gör det här nu då får du den här grejen sen, eller då kan du unna dig det här. Och det kan ju vara en kortsiktig lösning som, mm, som inte är fel, utan som faktiskt är en ganska bra grej, att, mm, det faktiskt får någonting att hända. Mm. Men man brukar ju prata om det, att man behöver hitta den här långsiktiga motivationen. Mm. Och en väldigt nyckel i det är ju att känna ett högre syfte med det man gör då. Mm. Sen finns det andra faktorer också som, mm, påverkar. Men jag skulle vilja slänga ut det att om man alltid bara motiverar sig med piska och morot varianterna, mm, så behöver man nog börja ta inspiration och försöka få det här långsiktiga tänket och ett, ja, högre syfte, mm, med det man gör. Då tror jag att man bygger in ett djupare, ett naturligt driv, mm, i det man gör. Mm. Men som nu med skolan, ja, att alla kurser kanske inte kommer vara jätteroliga, men det kommer ge mig en examen som kommer gör att jag kan arbeta med det här, ja, sen. Mm. Att man ändå får, precis, se det långsiktiga. Precis. Det är ju ett klockrent exempel faktiskt. Mm. Sen också någonting som påverkar väldigt mycket avslutningsvis är ju då relationer, tänker jag. Mm. De relationer du har i det du gör, mm, där du jobbar eller där du är, påverkar ju väldigt mycket. Så är det för mig i alla fall. Mm. Jättebetydelsefullt, kan jag tycka. Mm, verkligen. Att, där hittar man motivation och inspiration också. Ja, och våga stanna upp och prata med de människorna som man har runt omkring sig. Mm. Alltså att målet inte alltid, alltså, är målet. Alltså, nej, resan kanske är målet. Absolut. Det måste man våga, ja, ja, men det måste man våga tänka på. Jag fick det till. Ja, men jag kan relatera, absolut. Ja. Och jag håller med dig. För att många gånger så, och framförallt om man är kanske en ledare och man är väldigt målmedveten i det man gör. Mm. Alltså missa inte resan och processen, nej, också, nej, för den är så värdefull. Ja, jag talar till mig själv också. Så. Det är bra. Ja, lite tankar om motivation, mm, som kan vara bra.